Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Mitt namn är Bengt och välkomna till min kanal. Idag så ska vi reagera på när streamers blir tagna på bar gärning när de fuskar live. Dra en like, droppa också kommentarerna nedanför och kika in min musmatta och min extremelyxlänk i beskrivningen. Så kör vi. Let's go. Som sagt hörni, så kommer vi kolla på när folk blir tagna på bar gärning när de är live och fuskar. Så, glöm inte bort, imorgon så är det en ny säsong på Fortnite, så jag kommer gå live runt 9-tiden, så kika in min stream då och använd koden Zytros eSport Creator. Do it right now. Så kommer gå live då på twitch.tv/Zytros. Finns en länk i beskrivningen, gå in och följ mig där. Och slå på notiserna så vet du om när jag går live. Då helt enkelt, använd koden Zytros och eSport Creator. Uppskattas otroligt mycket. Tack så jättemycket för din support. Så drar vi igång den här videon. Åh, har en VH? Eller va? Han har VH! Alltså wow, har han aimbot också? Alltså va? Har han aimbot också? Eller aimkill? Vad har han tror ni? Kommentera ner för det här då, om... Oh my god, bebannad! Get wrecked. Och så han här super fuskat, va? What? Jag blir permanent banned doing it, cheating. Oh my god, alltså. Vad gjorde han då? Det fick man inte se. Och han kör rust och så ser man fusk uppe till vänster, alltså. Oh my god. Vad är det där för fusk ens? What? Alltså fy fan vad tråkigt. Alltså det är så löjligt att fuska. Har du någon gång mött en fuskare? Kommentera nedanför det här. Och vad hade han för fusk? Droppa kommentaren nedanför. Jag vill veta. Wow alltså. Hello everybody. Man låtsas upp ingenting liksom. Alltså vet han om att han visar eller? Han vet att han fuskar eller vadå? New cheat? No, nej. This is a different private cheat. Kind of, I guess. Oh my god. Vad är det här för jävla superfusk? Oh my god. Asså! Oh my god. I don't give a fuck! Oh my god, asså. That's how we do it, homies! Let's go! That's how we do it! Let's everybody go. Give me a high five right now! Not right spinbot! Hoppas att vi bannar, snälla. We win, motherfuckers! Everybody shit! Everybody shit! Yeah, because you're hacking. No, you're so good. No, he's just good. He's just good. No, I'm not hacking. No, no. Oh, hata fuskare. And what I want to do is I mean, it sounds really scumbaggy, but I want to make game cheats. Like, my other name I mentioned, Giant. I was sort of known for making game cheats for CSGO and even PUBG. Are you using a cheat? What? Have you been using a cheat? Yes. While we've been playing? While we've been playing, bro. What cheat? What? It must not be a very good one. It didn't work. Also, add on Twitch if you're streaming on Twitch. What? I can't. So han har fuskat med sin polare, eller då? I mean, so if let's say okay, so you weren't using a cheat, but if you were using a cheat, what would that cheat have done? It shows me where everybody else is. VH alltså. So, I mean, pretty... It's not like a huge advantage. I mean, it's a giant advantage, but... Inte huge advantage! Va? Alltså, wow. Okay. Vad tänker folk med det här alltså? Men liksom, när de väl fuskar. Alltså, de liksom... Purple shields again, by the way. Holy fucking people, dude. Va? Så var det bara drrrr. Det var aim key där 100% också. VH aim key typ. Oh my god, alltså vilka patetiska människor har speedhack. Han har så speedhack. Oh my god.
Alltså jag kommer ihåg, jag fan mötte fuskare och vunnit en gång, tror jag. Då är man ju riktigt jävla dålig om man inte vinner när man fuskar. Då är man ju riktigt jävla kass alltså. Nej, jag tror jag blir bannad. Så här är det med gratis spel. Använd i e-jackbörsan. Is anti-cheat. Bästa skiten någonsin. Jag har dock aldrig mött en fuskare på Apex. Och knappt Fortnite heller. Det är ganska sjukt ändå. Jag mötte fuskare i början av Fortnite. I season 1 typ. Det tog bara jag ställde på sök. Tack, det skulle vara. Vad var han för fuff liksom? Så här då. The Quake mode. Han har VH. Det var ju urskott. Massage bara. Och kurva in. Eller fuskare! Kolla gubben, full. Kolla. Vad fullt där. Och ofta man ser granater också. Oh my god. Va? Har Mo fuskat? Try to make it the house next to yours. There's a chest on the battlefield. Are you gonna get that one? Yeah. Alright, I'm gonna be at the house right here. By the blue ceiling. Eller be en banna eller be en annan banna, det är det. What just happened? Where are you? Hey, you disappeared. Yeah, but... What the fuck? How much? It says I've been permanently banned due to cheating. How is this a thing? No! Look at this, I'm bad for cheating! Bro, I just... Hey, you just said you got struck by the ban hammer. How? Oh my god, asså. Message him? Oh my god, kolla på God of Fortnite. Holy shit, asså. Oh my god, I need to... I literally just started playing, I have no idea. Oh my god, asså. I just got banned. Bro, just said he got hit by the ban hammer in my game. Nay. Just because I have a good recoil, I'm good at the game. Is it the first time you see someone good at the game? Now I'm talking with you guys because you really. Oh my god. I play. Han sitter och ljuger att han är så jävla bra på spel men ändå fuskar. Såna människor är ännu värre. You know what I'm saying? What's going on, guys? Alltså, fine om man säger att man är fuskar och fuskar. Då står man för det i alla fall. Men folk som fuskar och säger att de inte gör det och säger att de är bra på spel. Oh my god. Nu insåg han bara, oh my god. Då ser fusket. Oh my god, man. Oh my god, man. Ah, pardon. Vänta. Såg man fusk där? Ser man någon fusk någonstans, eller? Jag vet inte. Ah, pardon. Désolé. Oh, ils se sont pris deux vieilles balles là, ils étaient ensemble là, ils ont pas compris. Ah, on te fusque. On le voit regarder. Non, moi ça. Ils sont en train de se fusquer, tu le vois? Ah, manière j'étais à côté. Désolé pour la cam. Il y en a deux. Jag vet inte hur man kan fuska. Beaucoup. Det är så jävla töntigt alltså. Det är som att dopa sig typ. Det är också fusk, fattar du vad jag menar? Ah, un zer! Un zer! Där såg man det! Oh my god, går det fusk? Va? Jag vet inte om det är mina kopplar, men vad händer? Alltså, jag har ingen chans! Vad händer liksom? What the fuck? Before even started. Oh! Det där var så rainbot. I found it though. I had to go to your name, my friend list, and then click your channel. When you search for it, you can't find it. You're double warming up. Stand by for deployment.
Där var videon slut! Där var videon slut! Kommentera inte förra nedför vad ni tycker om fuskare. Ska de bli bannade? Ska de bli dömda? Jag har ingen aning. Vissa länder har de inte åkt in i fängelse för att de fuskar. Jag tror det i alla fall. Kommentera nedför. Ska man få böter kanske? Böter kanske är en bra grej. Jag vet inte. Men hörni, dra för ett like-videon. Dra bort kommentarer. Skriv bort det. Kommer vara live nu imorgon. Klockan 9 på morgonen. Kommer vi köra på nya season på Fortnite. Let's go. Ny säsong. Let's go. Och glöm inte bort att checka min musmatta, min ex-gamerik. Och glöm inte bort att checka in våran podd ensen tillsammans. Till det så hörs vi och ses i nästa video. Ha det bra nu. Peace. Hörs. Hi.